så fick Zlatan bollen och drog till. Zlatan. Det är det. Bollen ut till höger, inlägget, Dudzak, den rensas av Mikael Nilsson. Elm, nu måste bollen komma upp på Zlatan. Och det gör den också, Zlatan tar med till bollen! Zlatan Ibrahimovic, han gör mål! Han gör mål! Zlatan gör mål! På stopptid i de sista sekunderna! Zlatan Ibrahimovic gör 2-1 i Sverige! Gör 2-1 i Sverige när matchen är slut! Och på vilket sätt? På vilket sätt? Ja, det är helt otroligt. Se här! Och vilket mål! Vilket mål! Men det är viktigt att sträcka fram den där foten. Matchen är slut, Bosse! Sverige har vunnit! Fantastiskt. Sverige är med i VM-kvalgruppen i allra högsta grad igen. Genom mål av Zlatan Ibrahimovic på det här säregna sättet. Men vi måste få säga att det var välförtjänt, Niklas. Det var otroligt välförtjänt. Den här straffen i 80 minuten var naturligtvis ett jäkla bakslag.